Oppgiv 20. Bestem forholdet mellom arien av triangel ADE og arien av paralleltrapets BCDE. Jeg trodde det var enkel. Enkel oppgift, men det visade sig att det var inte det som jag har tänkt. Så vi ska börja med att titta på längden, längdskala. Längdskala. Det är 3/10. Och arieskala är kvadraten av den, så har vi 9/100, som er en bok säger. Och sen kommer det sen, jag trodde att det inte är parallelltrapets vi pratar om. Jag trodde att det skulle vara den lilla triangel och den stora triangel, så det skulle vara jätteenkelt. Men det visade inte sig. Okej, om vi kallar den här som höjden 1 och höjden 2, och vi kallar den här för B, basen B, och vi kallar den här för basen A. Säkert, jag hoppas att det finns andra sätt att lösa den här, men jag har löst på det här sättet som jag ska visa till er nu. Så om vi tänker på den lilla triangeln, arean på den lilla triangeln är A, multiplicerar med höjden 1, dividerar med 2. Och den stora har vi B. Multiplicerar med höjden 1. Nej, förlåt. Jo, den triangeln. Höjden 1 plus höjden 2. Dividerar med 2 också. Är lika med. Skalan är 9/100. Okej? De tar. De går. Så att om vi har AH1. Dividerat med B. Multiplicerar H1 plus H2 i parentes är lika med 900 hundradelar. Om vi läser ut AH1, om vi multiplicerar båda led med B. Om vi läser ut AH1, det kommer bli ser ut så här. 9 multiplicerar med B, multiplicerar med H1 plus H2. Dividerar med 100. Okej, nu ska vi titta på hur vi skulle lösa. Jag måste titta på hur jag gör det. Skulle lösa arean på den där parallelltrapets. Så vi skulle ha den stora triangeln, arean till parallelltrapets. Så vi skulle ha den stora triangels area, alltså B, multiplicerar med H1 H2, dividerat med 2, minus den arean på den stora triangeln. Det är area på för parallelltrapets. Så att om vi tar deras förhållande, så har vi arean till triangel AH1 dividerat med arean till parallelltrapets. Jag ska göra så här, därför det är jättestor. Jättemycket att skriva, så B, H1, och därmed H2, dividerar med 2, minus AH1, dividerar med 2. Men vi har sagt att AH1 är samma som den där. Så har vi 9B. Nej, förlåt. Jag ska sudda den här. Det är någonting som inte stämmer. Jag har märkt det redan. Arean till triangel är AH1 dividerat med 2. Men, som ni ser, de alla två där kan gå. Så har jag nu AH1 dividerat med
B vil serme H1 og dermed H2 minus AH1. Lika med tecken der hele tiden. Nu ska vi titta på att AH1 motsvarar den här. Så har vi 9 multiplicerar B multiplicerar med H1 plus H2 dividerar med 100. Och sen har vi B H1 plus H2 jättemycket att vi måste. Och sen skriver vi igen. Därför vi har AH1 också. Här 9B multiplicerar med H1 plus H2 dividerar med 100. Okej. Okay. Det här är spännande. Så nu ska jag skriva så här. Har vi... Nej, det är inte så bra. Jag tar det upp redan. Så här har vi... Är lika med? Så har vi 9. Multiplicerar med B. Multiplicerar med H1 plus H2. Dividerat med 100. Och sen om jag förlänger den här med 100, så har jag 100 minus 9 har jag nu, så har jag 91 B. H1 plus H2 dividerat med 100. Som ni ser nu, den 100 går och H1 och H2 går också och även B. Så att vi får 9 av 91. Så skriver jag här nu förhållande mellan area till parallell trapez och nej, lilla triangel ska det vara. Arean till lilla triangel är lilla triangel och arean till parallell trapez lilla triangel är 9,91. Det finns säkert, jag var inte så säkert, man kan kunde bara ta bort 9 från 100 som här. Därför att det här är deras förhållande. Alltså som jag har visat här. Tänk att det här är 100. Arean till stora triangel är 100. Här. Minus arean till lilla triangel är 9. Så har vi 9 minus 1 som vi har. Minus, 100 minus 9. Så har vi 91 ändå. Men jag var inte så övertygad att jag kunde göra det. Men jag tror boken, därför de har inte så stor förklaring, tänkte på det sättet. Men ja, jag visade ändå hur jag tänkte.